Okej, nu ska vi testa att spela in en liten presentation av momentet kunskapsteori kapitel 2 i filosofi 1-kursen. Premiärförsök. Och jag har för att, som ett slags recept för den här genomgången, skrivit upp några punkter. Tyvärr är de inte helt kronologiskt nedskrivna så jag kommer som hoppa lite emellan. Men det jag tänkt nämna lite om som stöd för det här momentet. För det första så heter det kunskapsteori och som ni minns har vi pratat om etik och metafysik. Och vissa menar att metafysik är en gren av kunskapsteori och vissa menar snarare att kunskapsteori är en gren av metafysik. Men de flesta är ändå ense om att det är de här tre delarna som är grunden i filosofiämnet. Kunskapsteori, metafysik och etik. Och vad skiljer etik från kunskapsteori och metafysik då kan man fråga sig till att börja med. Då kan man säga att metafysik ställer ju frågor som rör övervägande del metafysiska frågor. Som vad är meningen med livet? Finns ont och gott? Sådana frågor som inte etiken täcker in riktigt. Etiken besvarar ju frågor snarast här. Hur ska jag leva? Vad är en god ond handling? Hur ska jag kunna, utilitarismen till exempel, hur ska jag kunna maximera lyckan? Pliktetiken, så här, hur ska jag kunna handla så som jag vill ska vara öppen till allmän lag? Och sen kan ju metafysiken gå in och fördjupa och problematisera etiska frågeställningar och koppla till andra frågeställningar som vad är meningsfullt? Så här, vad är sanning? Men kunskapsteorin flyttar tillbaks fokus på världen kan man säga och försöker ge oss metoder att bli säkra på vad vi kommer fram till. Och kunskapsteorin ligger precis kant i kant med en massa andra ämnen som lånar eller använder eller kommunicerar med filosofi i kunskapsteori. Så vetenskapsfilosofi, vetenskapsteori, retorik, i språk och så vidare. Och vi kommer som inte förhoppningsvis drunkna i den här floran av begrepp och teorier och tankar utan jag försöker begränsa det till några koka ner det till några väldigt grundläggande begrepp som ska hjälpa oss att bli säkra på det vi anser som sant i filosofi. Sen vet vi att i filosofi så bör man eller måste man i princip då också tänka på att förhålla sig väldigt kritiskt till begreppet sanning. Men man behöver inte avfärda begreppet sanning bara för att man får sig kritiskt till det. Det är två olika saker. Så vi börjar med definitionen av kunskap som jag nu trots allt förnuft har skrivit här lite längre ner än längst upp. Så kan vi säga att kunskap skulle man dels först och främst kunna, om man tänker sig en slags förgrening här, det här är toppen. Skulle man kunna tänka sig att man definierar, först delar upp den väldigt grovt i teoretisk och praktisk kunskap. Och praktisk kunskap kommer vi inte fördjupa oss i filosofi. Men det betyder inte att den är mindre viktig än teoretisk eller utgör en mindre del av den kunskap vi till vardags använder eller behöver för att klara oss. Det är bara att den är ju till sin natur inte teoretisk. Och filosofi är ett teoretiskt ämne. Ett sånt där exempel man kan ta upp det är till exempel, säg att jag vill bli en bra tennisspelare. Jag kan ju doktorera i 14 år och skriva fyra doktorsavhandlingar om tennis. Men det behöver inte betyda att jag kan vinna över en tonåring som spelar tennis. Utan tennis måste jag öva praktiskt. Det räcker inte att jag har teoretiserat kring det. Och det är samma sak med en massa andra saker. Åka skateboard, spela hockey. Konsten är ju någon slags mellanting där då. Den är ju både teoretisk och praktisk. Men för all del också kanske att teckna och måla och så här, spela musik. Men det finns mycket teori där också. Men så vi lämnar den praktiska kunskapen inom parentes. Men vi minns som sagt var förhoppningsvis att den är minst lika viktig som den teoretiska. Den måste vi öva på utanför filosofiämnets ramar så att säga. Och så tittar vi på den teoretiska kunskapen istället. Och den kan vi också dela upp i en rad olika huvudelement. Varav vi skulle kunna påstå att en uppdelning som man kan göra där det är att man ska kunna dela upp den teoretiska kunskapen i filosofi,
vetenskap, religion och konst. Som ju till sin natur ligger nära den praktiska kunskapen också. Men det här är en uppdelning som jag själv har läst i Oxford Companion to Philosophy, som jag har lånat därifrån. Jag är inte säker på vilken filosof det är som har redogjort den, men jag tycker den är ganska rimlig att tänka sig sådär. Man kan säkert hitta någon annan modell för att dela in all mänsklig kunskap, men jag tycker det känns hyfsat, för det finns fundamentala skillnader mellan de här. Men om vi tittar på den här då, kunskapen, så det som ändå är gemensamt för de här, speciellt de här områdena, filosofi och vetenskap, som vi kanske kommer fokusera på mest nu, konst och religion lämnar vi lite åt sidan så länge, det är att de utgår från att vi söker någon typ av bevis. Och de betonar ju i någon bemärkelse, kan vi säga, förnuftet också. Mer eller mindre dock, får vi påminna oss om. Det finns grader av det. Men, och då är ju frågan, Platon, redan Platon som vi stött på i metafysikmomentet, definierade begreppet kunskap på ett sätt som fortfarande står sig än idag. Fast det är kritiserat för vissa rimliga skäl, men det står sig ändå en hyfsad, den minsta dåliga, minst dåliga definitionen. Jag tror på det, det är nummer ett. Jag har goda skäl att tro på det. Alltså, det står det knappt läsligt här, men jag har goda skäl att tro på det. Det kan vi också tolka som bevis, vilket jag snart kommer till. Vad är ett bevis? Och så den tredje, den är ganska märklig egentligen. Det är så här, det är sant. Och det kan låta lite kaxigt och konstigt att påstå det. Det kan sticka i ögonen, speciellt i vår tid nu när vi pratar mycket om relativ sanning och så här. Men att det är sant, det är egentligen inte så konstigt. För att om jag påstår någonting, som att jag vet det här, det är kunskap. Och så säger någon så här, fast det är ju inte sant. Då kommer jag intuitivt sannolikt känna mig tvingad att försöka säga att jo, men det är sant. Och det här är ganska invecklat. Därför att det här sträcker sig ju faktiskt in i fantasin också. På ett märkligt sätt som jag förhoppningsvis kommer kunna visa på. Att det kan vara giltigt även inom fantasin. Men då är det giltigt på ett sätt som inte påminner om det sätt det är giltigt på inom så kallat empirisk kunskap. Alltså att jag låna något. Det här är en flaska vatten. Det är ju sant i det bemärkelsen att det kan vi titta på den här flaskan och bevisa med våra blick, vår syn. Det är ett väldigt omedelbart sätt att bevisa någonting empiriskt. Men den typ av bevis är ju inte det bevis vi använder oftast när vi ska ta till oss kunskap. Eftersom då skulle vi vara tvungna att resa i tid och rum konstant. När vi tänker på all den kunskap vi tar in hela tiden. Utan de vanligaste bevisen, nu såg jag ut det här för att få lite plats här. De vanligaste bevisen vi använder när vi når kunskap, det är några två bevis som går igen i just filosofi och vetenskap väldigt mycket. Induktion och deduktion. För all del abduktion kan vi klämma in också. Och då ska jag försöka definiera de här två typerna av bevisen som försöker hjälpa oss att hitta svaret på de här två frågorna. För om vi börjar från början här med nummer ett. Att jag tror på det. Det kan ju bara jag veta. Det är en subjektiv ståndpunkt. Jag har bestämt mig för att jag tror på det här. Och det kan ju vara, det kan man ju faktiskt göra även om saker som inte är platser i begreppet kunskap. På det sättet vi är ute efter då. Saker man inte kan bevisa kan man också tro på. Men det som skiljer då kunskap från ren tro är ju att jag har goda skäl och att det är sant. Och för att de här ska uppfyllas så behövs det ett bevis. Ett vanligt bevis, som jag sa, är ett rent empiriskt bevis. Jag tittar på någonting, jag är ögonvittne. Det kan ju gälla som ett bevis. Jag tror, så länge jag tror på vad jag ser, att det jag ser är sant. I situationer man är påverkad av droger eller yttre omständigheter och stress som gör att det
det är inte alltid så att det man tror att man ser är sant. Men om vi utgår från det, att det är sant, så är det. Sen har vi induktion. Det kan man beskriva som ett bevis som är väldigt vanligt. Jag skulle vilja göra en bild för att beskriva de här sakerna. Jag skulle vilja göra en bild som går ut på att jag tittar tillbaka på en sån här vanligt exempel på det här. Det kan vara att solen har gått upp alla dagar jag har levt. Det finns ett mönster här. Det finns en återkommande mönster. Därför så tror jag mig veta att solen, det här är ju då vad jag tror är sant, bevisat nu, kommer gå upp imorgon. Det har inte hänt än. Det är viktigt att tänka på. Så att, och en helt rimlig kritik mot induktionen är ju att bara för att någonting har hänt så länge man minns det, eller någonting i alla fall hänt väldigt många gånger, så finns det ju ingenting som garanterar att det kommer upprepas.